morsan, hon har ju bara mig. Ja, och Siggen. Jag måste få reka bubben. Nu lyser det. Nu slottnar det. Fan, man behöver ju en fadersgestalt. Står så på nätet i alla fall. Vad duktig du är med grevisen. Tycker du om att vara med mamma? Titta, nu är det kaffe igen. Inte ha kaffe på den. Vad är det för några det här är? Knasterstrumpa. Nu är Tobias min son. Jag hoppas ju förstås att jag ska hitta en man som jag kan leva på samma sätt med. Vill jag bli som henne? Nej, tack. Jag saknar fan farsan, även om han var en skit. Liksom. Det är någon som syns som jag som har filmat det. Är det jag som har filmat det här när jag var liten? Vad är det där för dörr? När man inte där igår. Tobias och jag har jättebra kemi. Jag vill ha mina leverpastejsmackor. Pronto, fetto. Upp igen. Jag har inga vänner. Jag har bara Tobias. Han är som en skänk från ovan. Nu skulle tjejerna på posten se mig. När jag bara flyger fram som en sagofe i rummet. Upp igen. Sluta! Det är bara att köpa ny. Jo, morsan. Du och jag, Bubben.